Hey, i Hej allihopa och välkommen till ett nytt avsnitt av Helan där jag, Benny Hag är nyfiken på fyllan och dess konsekvenser. Men vi vill ju också bredda det här så att det inte bara handlar om alkohol, alkohol, alkohol. Det finns ju en massa andra substanser, saker man kan prata om. Och jag tror vi kommer göra det idag, bland annat när jag hälsar Bitten Jonsson hjärtligt välkommen. Tack Benny. Vad roligt att du är här. Ja, vad roligt att hänga med dig. <laughs> Tack. Och det ska vara härligt i låten när folk säger så. Ja. Hänga med mig, det gillar jag. Ja, vad bra. Ja, um, ja hur, hur ska du presentera dig själv för då, om Det är någon som eventuellt inte vet vad du fixar och gör. Ja, eh, det gör jag gärna. Ja. Eh, jag kommer från landet, alltså jag är född och uppväxt i Näsviken utanför Dixvall. Ja. Jag älskar Näsviken, ja. alltså stolligt älskar. Ja. Ja. Jag är lantis, ingen asfaltbrud. Eh, men jag har bott i Stockholm, jobbat där. Jag har bott i USA, jobbat mm. där, ja. hamnat där för att jag träffade en amerikan i Sverige, klassiskt. Ja. Och så hamnade jag där. Eh, när jag var liten, eh, då ville jag bli sjuksköterska. Det var mm. två saker kan man säga. För min bästa kompis faster var sjuksköterska och hon mm. var jättefrän. Mm -hmm. och det var det jag gillade. Hon hade skinn på näsan, syster Maja. Hon är mm. ju död sedan länge. Så det var så jag tänkte. Och sen hade jag en hemlig dröm och det var att bli pilot eller astronaut. Mm. Men du förstår, det fick man inte säga på 50-talet i, i Näsviken. Det var nej, en galna drömmar. Mm. Ja, men så var det i alla fall. Så nu har jag tänkt att jag ska bli det i nästa liv. <laughs> <laughs> okay. ja, jag älskar att flyga. Ja, mm. Men i alla fall. Uh, och en annan sak, jag älskar socker. Ja. Uh, och när jag växte upp så var det va alltså hemlagad mat, godis fanns ju inte och inte läsk heller. Mm. Men min historia börjar med att jag stal sockerbitar. Uh, och jag visste att jag inte fick ta dem, mm. uh, så att jag smög. Ja. Uh, och så... Tog jag då sockerbitar så många jag kunde plocka på mig och så knaprade jag på dem. Mm. Och när jag någon gång fick godis, på den tiden var ju det kanske choklad, Löst godis fanns ju inte, Nä. så gammal är jag, mm. <laughs> hör och häpna ungdomar. Mm. Men då, då så älskade jag det, jag minns mm. att det tyckte jag var det bästa i hela livet. Och så ja. tänkte jag så att när jag får egna pengar. Då ska jag köpa bara choklad. Mm. Hur gammal är du då ungefär? När du? Ja, jag kanske är sex, sju, ja, ja, fyra. Jag var nog fyra, fyra när jag började skära, men ja. det här är lite senare, kanske mm. sex, sju, åtta. Mm. När vi fick smaka choklad. Uh, tyckte aldrig om läsk, så mm. det var aldrig något spännande. Men vi delade väl någon sån där apelsinläsk tre gånger per år ungefär. Mm. Du vet, vi var sju barn, så det var ju liksom med linjal. Ja. Ja, jag, jag var inte liksom översvämmad med sånt, men mamma bakar ju alltså kakor och bullar. Och, mm. och, men Jag var alldeles så jätteförtjust i det, men fanns det inte choklad då kunde jag ta det. Mm. Ja. Men sen var det var ingenting. Jag var en väldigt pratsam och nyfiken unge, eh, har jag fått mig berättat, som till och med stoppade folk ute på vägen och frågade om de skulle komma in och fika. Jag har alltid varit liksom nyfiken mm. och eh, utåtriktad, så. påhittig. Eh, och sen i tonåren, eh, så, då fick jag ju fick, fick pengar och så började jag jobba i en kiosk. Mm. Och då kunde du tänka dig vad jag åt. Alltså, ah. Det var ju godis och det var choklad och choklad och godis och glass. Eh, och gick upp rätt mycket i vikt mm. väldigt snabbt. Eh, och som alla tonårstjejer då så började jag banta. Eh, och det där kommer jag ihåg att det var ju helt galet för vi svalt ju. Vi hade ju ingen aning om mat, alltså det mm. ingen som lärde oss näringslära så utan eh, vi svalt oss liksom och skulle inte äta och sen när vi väl åt då minns jag att det vart O'boy, oh kopiösa mängder O'boy oh med hårdmackor med kaviar. Mm. Och de här, jag har liksom de här starka minnen att åh, oh, nu skiter jag det här, jag klarar det inte och så mm. bara äta massor. Mm. Eh, så det var en väldig kamp med vikten och sen började sjukvårdsskolan. och då var det ju ännu värre för nu samlar man ihop ett gäng brudar. Så det enda vi gjorde förutom att mm. var banta. Mm. Och det var den ena vanvettiga kuren efter den andra. Mm. Eh, plus att vi upptäckte cigaretter. För det var så här, det var någon som sa ja, men vet du vad, om vi, om vi röker, då äter vi mindre, då går vi ner i vikt. Ja. Så det var därför jag började röka, inte ja. för att det var balt eller i kultur eller någonting. Så vi gick och köpte cigaretter och så började vi röka och jag var ju fast direkt. Jag minns den där Och Tufft vet du. Ja, och så ja. hade någon som i cowboyhatt ja, som hatt. Ja ja. Ja. ja, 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 rider bort i en huga. Ja, men, men så var det i alla fall mm. och hade väl inga liksom direkta konsekvenser. Men en sak som är intressant när jag tittat bakåt, mm. det är att under tonårsåren på morgnarna hade jag ofta ångest och rädsla inför mm. dagen. Mm. Du vet, jag kände mig så här, åh, hur ska jag klara att gå i skolan idag? Och, hur ska jag klara den här dagen? Och, och jag var jätteduktig i skolan, mm. jättebra betyg. Mm. Men när jag väl åkte till skolan, för man fick inte vara hemma man var sjuk och vara sjuk om inte hade huvud under armen i min familj, du. Jag känner igen ja, det. Ja, ja. Så mm. då, då så försvann ju den där känslan mm. när jag väl kom till skolan och satte mm. igång och så var det som vanligt en. Och sen Efteråt så har jag ju sett att det här är ett fenomen som kommer de eh, morgnar dagen efter man har ätit socker. Mm. Och det här har ju svår, folk svårt att förstå. Mm. Men socker har ju samma biokemiska effekt på belöningscentrum som alkohol har. Så att det ger ju en jävels skjuts med dopamin ja. när du äter det mm. och insulin, som påverkar dopamin i sig, mm. i hjärnan. Så efteråt så blir du ju bakis. Ja. Alltså, då har du ju den här olusten, lite ångest. Och vad jag har tänkt på det här många gånger är det att ungdomar mår så dåligt nu mm. och de springer på BUP och får antidepressiva. Mm. Och då undrar jag, frågar man dem vad de äter? För idag mm. har de ju energidrycker och ännu mer skräpmat fanns ju inte ens i närheten av den typen av skräpmat som ungar äter idag mm. på min tid. Mm. Mm. Så det där är ju ett fenomen som vi måste börja uppmärksamma tycker jag. Det är ingen som gör det. Du vet inte att. Nej, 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 nej. nej men alltså de är deppiga ångest och så går de på bupp eller. På jo, men jag menar det är och... ingen sådär på bupp som tänker att vänta nu, hur ser inte Det ditt kost? Inte som jag har träffat. Nej, nej. Det finns säkert, mm. men jag tror att de är få mm. utan man pratar mer om det här landet är ju så hjärntvättat med psykosocialt tänk. Det är, det är hur, bara hur det att, som gäller. Ja, men alltså att det är din uppväxt eller det är miljön mm. eller det är psykosocialt. Mm. Alltså, vi har ett väldigt snävt perspektiv. Det är 70-talstänk mm. och det där har jag ju tjatat om i åratal att mm. vi måste ju bredda. Det heter biopsykosocialt mm. och andligt, mm. så det är ett mycket större begrepp. Ja. Det är som det här bordet med fyra ben. Ja. Det är inte bara två ben på det bordet. Nej. Det ja, du får förklara lite ja, för mig. Det så kan att jag, jag göra. För, ja. Ja, men, jag ska bara, ja, men jag går ja. tillbaka till min ja, historia. Ja, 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 ja visst. Mm. Och eh, så hörde ju saker när man är i sjukhörsskolan mm. att man ska ut och dansa. Ja. Så då gjorde vi det i Sollefteå. Mm. Och där var det militär. Hulsta Ja, precis! Precis! Har ja, du varit där? Nej, ja, där har jag pratat. Men mm. du ser vad roligt. Mm. Ja. Jo då, där var jag, så där, Var vi mm. hela gänget där. Och då skulle vi ha förfest. Och jag hade inte druckit alkohol förut. Jag var 19 år nu. Ja. Rökte gjorde jag och gjorde jag. Mm. men Och Det var ju en konstigt, tyckte vi då. Nu ska vi dricka, och jag glömmer aldrig den kvällen. Alltså, jag älskade effekten mm. och tänkte så här... Men Vad fasen har ingen talat om det här för mig förut? För. Mm. Och då var det kanske en halv flaska vin första kvällen, mm. så där billigt rör sig ut. Mm. Men jag älskade effekten. Mm. Och Jag vart ju, alltså hög och jag mådde ju bra och jag tålde mycket. Mm. Alltså, alla klassiska tecken på att det kommer att gå åt helvete. Mm. Så då började jag min karriär som alkoholist, uh -huh. och den varade i 13 år. Eh, och Under många år där så var jag liksom bara en festglad typ som, mm. du vet, eh, jag eh, drack när jag var ledig. Uh -huh. eh, och det som ju hände som tippade mig över ända det var ju att eh, jag hamnade i USA. Så i Sverige så är det så här att när du ska gå ut och dansa eller dricka mm. då köper du ju hem den kvällen. Mm. Man har ju ingen barskåp. Jag växte inte upp med ett barskåp för mina föräldrar drack inte så, utan det var jul och midsommar ja. och de var inte alkoholister. Så jag hade liksom bara roliga minnen med alkohol. Mm. Då bjuder vi in grannarna och mycket mat och så tar man några snapsar och så. Mm. Och så vart det inga konsekvenser som jag kunde se. Mm. Sen fanns det ju byalkoholister. Mm. Och då var det ju så här att de var lagare men de var snäll. Det, alltså det här var vad man sa om mm. dem. De var snäll och så var de för jäkliga att jobba när de var nykter okay, ja. och däremellan låg de med dik och var full. Mm. Mm. Och då pratar man inte om det. Nej. Nej. Så det är ju tragiskt. Alltså jag har ju tänkt tillbaka, vilka fruktansvärda Äh, äh, människoliv som gick till spillo mm, här. Mm, du vet, jag har tänkt på farbror den och den. Mm. Jag har tänkt på den kvinnan som levde med en, mm. hur hon får illa. Alltså, jag har tittat i backspegeln mm. och det gör så jäkla ont i mig mm. därför att ingen pratar om det. Nej, det är därför men... jag uppskattar dig så mycket för ja. att du är på det här med alkohol mm. och helig. För jag tycker precis som du att det är en mm. helig ko. Mm. Uh, och alltså jag har blivit så idag alltså att finge jag skulle förbjuda det, ta med fasiken, jag är så mm. på det så jag kunde spy. Mm. För jag ser baksidan. Mm. Den där glamourbilden är ju vidrig. Ja, och den är så svår att göra någonting åt. Oh. Den, den går inte att rucka nej, på. Nej, precis, precis. Och mm. folk bli så tysta när man tar det här för jag ja. kan ju räkna ur med saker. Mm. Ja, ja, det är jag, men det här då? Mm. Och då blir det alldeles tyst och mm. generat och så säger inte folk något. Jag brukar ha när jag har föreläsningar om alkohol säga att eh, Gérard Larsson som var utredare till Maria Larsson, ja. kristdemokrat när hon var folkhälsominister, menade att alkoholens kostnader var 63 miljarder om året. Ja, ja. Och det, det händer liksom ingenting. Såg det... du i tidningen nu att ja, det är 103, ja, nu har Systembolaget Ja. bett någon göra ja. någon och då är det 103 miljarder. Ja. Och jag tänker om, om invandring eller rättsväsende mm. kostar 30, 40, 50 miljarder då blir det, det ett ramaskri ja. och det, det, så här kan vi inte ha Nej. det, vi slösar bort pengar. Ja. Men alkoholen, det kan kosta, det kommer inte bli någonting med de här 103 miljarderna jag här heller. Jag tänker samma. Och, ja. det är så, och jag kan ju tänka, jag börjar bli så tråkig nu så att jag bara, jaha, jaha. Mm. Jag vet inte, men för 10-15 år sedan det hade det varit jätte och så har jag skrivit till människor jag fortsätter att skriva till folk som inte svarar och det, det är sån här med mitt livs öde att skriva mail till människor som inte liksom är intresserade men ja. på något sätt så tänker jag att den där droppen ska urholka den där mm. stenen mm. Men jo, men jag pratar vet, ju om det jämt, var ja, än jag är, ja, i alla ja, sammanhang Och nu sitter vi här och jag om pratar det här. om det och, och folk tittar på det här och lyssnar och tycker att det är ja, jättefint ja. allting. Men mm. att, jag kommer ihåg, det var någon Eneroth, om han är nu någon minister, här, Thomas Eneroth. Ja, jag känner igen Ja, han sa i Aktuellt för någon, ja, någon månad sedan. Ja, nu har vi kommit till rätta med alkoholen så att nu ger vi oss in på narkotikan. Och jag tänkte, va? Har vi? Jaha, har du aldrig varit på en fotbollsmatch liksom? Nej. nej. Ja. Men Stila nu... mygg och svälja kameler, Så är det. Så är det. Ja. Du åker till Men USA. det finns en sak värre. Ja. Jaha. Okay. Och jag kommer till det. Ja. Jo, i alla fall så träffade jag då den här mannen ja. i Stockholm. Jag mm. jobbade på Karolinska. Mm. Mm. Och så äh, träffades vi och så åker jag över till USA och mm. så får jag jobb på ett litet sjukhus. Mm. Alltså det, det intressanta historien för mig är att på det här lilla sjukhuset mm. i bergen i Kalifornien där mm. vi bodde. Är det lika många sängar som det var vårdavdelningar på KS på den tiden? Uh -huh. 74. Uh -huh. Ja. Eh, och det här var ju alltså ett litet sjukhus. Uh -huh. Här fick jag mitt eldop. Uh -huh. För man jobbar på ett stort sjukhus, där är man specialiserad. Uh -huh. Och jag är medicinsyrra och uh -huh. hade medici Jag var klinikförståndare på medicinkliniken. Uh -huh. Så alltså kirurgi skrämmer ju skit nu mig. Gröna kläder och blod, då svimmar jag. Uh -huh. Men en hjärtmonitor, då är jag med. Uh -huh. Så jag hamnar här och här finns det allt. Mm. Här finns det skallerormsbett. Uh, här finns det folk som kommer in som har tagit svampar. Alltså jag höll ju på att smälla av. De har tagit PCP, mm. alltså en ängladamm, en mm. livsfarlig drog mm. som har, eh, bedövningsmedel för hästar mm. eh, och getingstick och, och sårskador och, mm. alltså det var allt du kan tänka dig. Mm. Så det var mitt elddop som syrra mm. och där jobbade jag som avdelningsföreståndare. Det, läskiga jag var på det här sjukhuset var tre vårdavdelningar, en mm. akut mm. och så var det en eh, långvård mm. och så var det en geriatrik eller förlåt kemiskt beroende, alltså långvård, geriatrik, mm. akut och kemiskt beroende. Mm. Då tänkte jag kemiskt beroende. Har de käkat målarfärg? Jag hade aldrig hört termen. Mm. Det här är alltså 83. Mm. Kan du tänka dig? Mm. Chemical dependency. Aldrig hört i Sverige. Fanns inte i Sverige då. Oho. Men eh, hon som var skärpt där... Mm. Jag tror att hon hade span på mig. För Hon såg nog hur fruktansvärt obehagligt jag tyckte det var när jag skulle avgifta de här patienterna, och det var ju mest alkohol. Mm. Eh, och En dag så säger en av de här till mig, titta på mig med ångest i ögonen, du vet Det värsta avgiftningen, och så säger han så här. Är du en av oss? Och jag höll på att dog, jag höll på att sönder, en av oss. Jag tänkte, hur vet de? Mm. För på den tiden då, då kunde jag fortfarande planera mina fyller. Mm. Det kan man ju under lång tid. Ja, så jag liksom, du vet, var full när jag, när jag var ledig mm. och smög och gömde för min man och smög och gömde för mig själv. Mm. Jag kommer ihåg en gång när jag var ensam hemma. Då mm. hade jag ställt en flaska whisky i kylskåpet. Och vi, hade, här var, vi bodde ju i bergen så det var inga gatlysen. Och jag har tänkt på den här situationen många gånger och det är egentligen tragikomiskt. Mm. Men du vet, man gömmer ju för sig själv på slutet. Mm. Mm. Så då hade jag ställt den där i kylskåpet. Nu skulle ju vara kallt också, mm. lite fint mm. ja, skulle ja. det vara. Ja, ja, mm. Så skulle man sitta och smutta då. då? Ja, hej lite is i? Ja, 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 nej, ja, nej, det skulle vara nit. Ja, ja. Nej, okay. nej, nej. Mm. Spädde ju ut skiten. Mm. Det går fortare annars. Nej, men alltså det är sorgligt <laughs> egentligen. Men i alla fall. Så kröp jag från vardagsrummet mm. Mm. för det fanns inga gardiner i köket så ingen skulle se mig mm. från vägen ifall någon gick på vägen mm. när jag skulle gå till kylskåpet och hälla upp. Mm. Men jag menar, hur korkat var det? För när jag då öppnar kylskåpet mm. nerifrån måste mm. ju någon ha sett att kylskåpet öppnas utan en människa. Sånt där tänker man ju på efteråt, mm. men alltså då tänkte jag inte på det. Mm. Men det var sorgligt, det var jättesorgligt. Mm. Ja, Usch, det och det var smärtsamt. Och... Bakfyllorna var hemskt, men mm. det slutar i alla fall med att min man ringer. Mm. Dåvarande man då, inte gifta längre, många år sedan vi skilde oss. Mm. Och hem och hör att jag är full och blir ju helt galen. Mm. Och till saken hör ju att eftersom jag ljög och smög, smög med alkoholen mm. så trodde han att jag hade en älskare. Mm. Han fattade inte att det var Johnny Walker. Nej, nej. Red label. Mm. Så det är också tragiskt egentligen. Mm, ja. Så vi hade ju många grejer runt det här alltså. Mm. Men då i alla fall så. Eh, ringer han till grannen, min kompis, eh, bästa kompis där, Cathy, mm, min mm. granne. Eh, så hon kommer ju över då mm. och eh, bankar ju till jag släpper in henne och jag är stupfull. Och så liksom blev det här så tydligt och då fattar ju hon också, för hon hade inte trott på honom mm. när han sa att jag drack. Så då, och grejen är att han träffar en kvinna på ett flygplan i den och så säger hon till honom att ja, men jag är nykter alkoholist. Wow, vad är det för något, säger han? Nykter och alkoholist, det går inte ihop. Jo, säger hon och så berättar hon då att hon har varit i behandling och att hon går på något som heter AA. Och vad är det Och säger han, aldrig talas om. Mm -hmm. Ja, och så förklarar hon det och så säger han, men du, säger han, kan du hjälpa min fru att dricka mindre? Och då är hon klok och säger så här, ja, hur dricker hon? Vad händer när hon dricker? Ja, det händer det, och hon blir för full och det händer det och bla bla, bla så här. Eh, då säger hon så här, du, eh, hon kan inte lära sig att dricka mindre. Hon har sjukdomen, säger hon, hon mm. behöver behandling. Och han blir alldeles chockad. Vad är det så illa liksom? Mm. Men det där startar ju en process. Så jo, så säger han så här, men jag är duktig och häller ut all sprit hela tiden mm. och gömmer för henne. Det är väldigt dumt, säger hon, mm. fyll henne. Mm -hmm. Köp hem mycket sprit och fyll henne och se till att hon får dricka mycket. Mm. För då kommer hon att få sån ångest och bli så sjuk av det så hon kommer att börja missa jobbet. Mm. Och då säger, ger du henne alternativet behandling eller mm. att du ringer till jobbet. Och ingen vill förlora jobbet. Nej. Nej. Så då... Då kommer hon att lyssna på dig. Mm. Och han gjorde precis så. Och hade bokat plats på ett behandlingshem. Mm. Och jag vart ju helt rabiat. Mm. Alltså jag glömmer ju aldrig den morgonen. Mm. Det här var den 26 september 1985. Eh, och jag var rasande förtvivlad och försökte med alla medel få honom att inte driva igenom det här. Mm. Att, du vet, behandlingshem eller ringa jobbet. Mm. Jag ville ju inte bli avslöjad. Och jag han inte kommer full på jobbet eller gjort bort mig. Mm. Fick de veta var det ju katastrof. Men han stod på sig. Mm. Och han hade henne bakom sig. Vet du. Och han stod på sig. Ja. Så Till slut går jag med på att åka på behandlingshem. Mm. Eller jag tänkte det är väl nog och hem. Jag kan väl mm. vara där några veckor då, så håller mm. de käften, mm. trodde jag. Mm. Så då kör vi 16 timmar från där vi bodde i norra Kalifornien mm. ner till det här behandlingshemmet. Och kommer in där sent, sent på kvällen den 26. Så den 27 då, det är min första nyktra 1985. Mm. Eh, och jag är ju rasande. Eh, jag ska ju skilja och jag hotar ju med alla möjliga saker och, och, och beter mig som en skitstövel till personalen. Vad, jag, vad som var, det var ju att jag var full av skam. Mm. Jag var ju fruktansvärt full av skam och smärta och rädsla. Jag var skräckslagen. Det var ju bakom det här att jag var kaxig och jag skulle inte gå på några möten och jag skulle inte lyssna på några lektioner. och Jag skulle du vet, ba, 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 ba. jag skulle köra mitt eget race. och mm. Jag är bara här några dagar, sen åker jag. Mm. Och jag hade allvarliga tankar på att försöka åka på en öde ö och aldrig kontakta någon människa någon mer. för Skammen mm. av alkoholist mm. det var liksom större än allt annat. Mm. Jag kunde inte se bortom det. Mm. Mitt liv var över, tyckte jag. Mm. Men du vet, det här var proffs. Mm. Och det var ett superproffsigt team. Och de hade en sån här, kan man säga, holistisk behandling med alla möjliga terapeuter, alkohol och drogterapeuter, arbetsterapeuter, eh, sjukgymnaster, tränings-PT, mm. eh, köks... Alltså folk som lärde dig vad du skulle äta. Alltså det var helt otroligt. Det intressanta här är att det fanns en avdelning på det stället, det var jättestort det stället, mm. eh, låg i Capistrano by the Sea. Newport Beach Kalifornien. Mm. Det var att det fanns en avdelning för anorektiker och bulimiker. Mm. Och redan här tänker jag så här, vad gör de här? De har ju nätstörning mm. Och det märkliga var att några av dem var så mager så de kunde inte gå utan gåstöd. Mm. Några var så där gigantiskt stor, du vet, så de kunde inte gå utan gåstöd. Mm. Mm. Och de var med på våra lektioner om beroende. Mm. Och jag fick inte ihop det där, Nej. men jag tänkte, ja, ja. De har väl kanske lite resurser, eller inte vet jag. Mm. Men det var en sjuksköterska där som hette Joanne. Mm. Eh, och hon fick mig som specialpatient. Och hur det är nu så börjar liksom hon, hennes vänlighet och det här är en sjukdom och den här kan du göra något åt och livet är inte slut och liksom börja tränga igenom den där skräcken och skammen någonstans. Mm. Alltså sättet de bemötte mig på. Mm. Så från då att ha eh, bråka med personalen varje dag och nästan blivit utslängd i två veckors tid... så En vacker dag accepterar jag. Och mm. Det är när jag ser en film med en amerikansk läkare, som heter Dr. Oms, Att det här är en sjukdom i hjärnan. Mm. Och Han pratar om de olika faserna och hur belöningscentrum funkar. och eh, Dopaminreceptorer och dopaminerga mm. systemet. Och, mm. Som sjuksköterska, så liksom... Oh, aha! Det är inte dålig karaktär. Mm, du vet, mm. det börjar liksom hu, hända saker. Ja. Och sen som det då, de tvingar ju mig att gå på A då. Mm. Och det var ju skandalöst tyckte jag. Jaha. <laughs> <laughs> och jag tyckte... <laughs> religiös flumsekt. Eh, Fattar inte vad de sa. Sitta där och vara tacksam att man är alkoholist. De är mm. inte klok över på en fläkt mm. de här. Eh, så jag bara skakar på huvudet och kritiserar mm. ju mötestider och möteslokal och möbler. Och, mm. och för det första så tänkte jag att man måste ju skriva om den där stora boken. Mm. Den är ju korkat skriven och ja, du vet, oh, gud, alltså det var hemskt. Men så var det i alla fall. Mm. Och det här har jag ju sen under åren när jag har många vänner där, så det här delar vi ju. Mm. Det är så roligt ibland när man sitter och pratar, alltså, man kan ju skratta fördärvad mm. åt hur korkad man var. Eller, mm. ja. Fast samtidigt är det ju tragiskt. Fast det är ju också lite bra att ha den här lite distansen som gör att man kan skratta åt det. För Absolut. man vet att det gör så ont och ja. att det finns en sån skam kring ja. beroende hos ja. en själv och på alla sätt. Ja. Så att jag, jag tror att jag, jag är ju sån här KBT-terapeut nu för tiden också. Ja. Så att jag, när jag har klienter försöker jag få dem att se det lite med distans, ja. sin problematik. Ja. Det är inte så att de ska skratta åt den för att den är så rolig, men att det är så belastat, det är så tungt. Mm. man kan, jag menar När jag träffar människor med en alkoholproblematik som vi är kompisar, vi kan ju dra historier som man känner mm. och alla skrattar och så slutar det med att alla gråter för att det är så sorgligt. Precis, det är, det är precis så. det där jag vill låta ja. också. Jag jobbar mm. också mycket med humor mm. och roliga uttryck och mm. avdramatisera. Mm. Eh, vi kallar ju sjukdomen röda hund mm. och det friska en blå hund. Mm. Ja, jag kan berätta om det. Mm. Men eh, det som händer här är ju mm. en transformation. Mm. En, alltså, det är verkligen den här totala omvändningen. Mm. Eh, så jag fick ju vara två veckor extra då, så jag var sex veckor här. Mm. Och fick ju vänner för livet här då. Och har också fått se att några har dött av sjukdomen efter mm, det. Ja. För det är en dödlig sjukdom. Den oh, är ja. oerhört allvarlig. Mycket allvarlig. Ja. Den förstör hjärnor, den skadar. Ja. Den är grym. Mm, den är helt enkelt mycket. grym. Ja. Förnedrande. Mm. Ja. Så jag kommer ju hem till den här bergsbyn då och ska åka och jobba som sjuksköterska. Mm, och mm. gör ju det och känner att det här kommer ju inte att gå. Jag kommer ju aldrig kunna gå tillbaka och jobba i en traditionell miljö med den kunskap jag har idag. Mm. Så jag börjar drömma om att få jobba med det här på något sätt. Och se framför mig hur jag vill berätta för människor, alltså föreläsa mm. om vad jag har förstått och jag har lärt mig från den här snäva du vet psykosociala. Det är för att mm. du inte har något jobb du super. Mm. Det är för att frun lämnar dig. Mm. Du super. Det är för att du hade en tråkig barndom. Du super. Mm. Allt det här varför varför mm. som inte leder någonstans. Utan hur slutar jag? Mm. Är ju frågan. Mm. Eh, och det fick jag ju lära mig här. Så det brinner ju liksom inom mig att få göra mm. det här på något sätt. Finns det ingen, tycker du sådär att man kan ta det där med mamma och pappa var dum och därför dricker jag. Nej, det finns inte. Inte det. No, inte ett enda. Det, det, all, beroende är en primär sjukdom, mm. men det är viktigt att komma ihåg om mm. du har en dålig anknytning mm om pappa och mamma var söp eller var dum mm. eller du var utsatt för trauma mm. så förvärrar det sjukdomsbilden. Mm, okay. ja. Men du måste likförbaskat ta beroendet som ett primärtillstånd, mm. för du kan aldrig tillfriskna om inte du tar bort drogen Nej. och blir nykter först. Mm. Så, sen kan man prata om sin uppväxt. Sen precis, mm. och det är det här som jag också kämpar mycket med, att jag ser att man på många ställen där det är lite bilmekaniker och gör hjärnkirurgi, mm. som jag kallar det ibland. Eh, nej, för att det är inte någon status att jobba mm. med det här, Benny. Nej, det nej. är det inte. Så liksom, kan vi, det är lättare ibland att öppna behandlingshem med en mm. eh, Det tycker jag är tragiskt, för mm. det är ju samhället som inte förstår. Mm. Eh, den här personen vill ju säkert väl, men mm. jag har sett några riktiga farliga saker. Mm. Eh, och vad jag försöker tänka här då är att eh, Alltså man kan inte jaga folk i cirklar för varför. Mm. Nej. Därför att du förstärker traumorna mm. när inte hjärnan är lagad. Mm. När de lagar hjärnan från drogen, mm. då bearbetar du det som är. Mm. Och att börja djupterapera en person som är i ett beroende, mm. spelar ingen roll vad det är för utlopp. Mm. Det är mental våldtäkt hävdar jag ja. och farligt. Mm. Mm. Så det går inte att gå den vägen. Nej. Och det där tröckte de enormt på USA. Och det, alltså nu har jag hållit på i 26 år mm. och jag har aldrig ändrat uppfattning. Nej. Förstår du? Beroendet mm. först är primärt. Sen. Mm. Jobbar vi. Sen så kan det ju, ha man väl blivit av med beroendet eller gjort något åt det, då spelar det egentligen ingen roll varför det uppstod. Nej, men precis. Då är det viktigaste att, så att säga, bli av med det. Ja, ja precis. Ja. Man behöver inte jaga detta varför. Mm. Nej. Och idag så är jag ju omgiven av människor som vill veta varför de äter fel mm. och jag säger det finns inget varför. Mm. Hur ska vi hjälpa dig att bli fri? Mm. Så det som händer här då är att jag liksom bara tänker jag måste bara få jobba med det här. Mm. Så jag flyttar hem till Sverige. Men det finns ju liksom inte mycket att jobba med här, så jag gjorde alla möjliga saker. Jobbade på kriminalvården ett tag och mm. du vet, provade olika utvägar. Och, så småningom så hamnade jag på Provita i Nor, jobbade där ett tag. Men inte ville jag bo i Knivsta. Jag vill bo i <laughs> Hudiksvall, Däsviken. Mm. Så då fick jag chansen att börja eh, upp, göra en öppenvårdsmottagning där. Eh, och då, eh, i och med det så kände jag liksom att här, här ligger mitt kall. Så då mm. jobbar vi med alkoholister, tablettberoende och narkomaner. Traditionell alltså Minnesota-behandling mm. fast mm. öppen vård. Mm. Mm. Eh, och det som hände då var ju att jag kände att det var så roligt för, var det var ju därför jag slutade som sjuksköterska och började som klinikare, för det är så roligt att jobba med personalen. Mm, mm. Alltså att utveckla personalen och mm. utbilda dem och peppa dem. Och, mm, mm. Så att det är fler som liksom mår bra och tar hand om patienterna, det tyckte jag var skitkul. Mm. Så det var egentligen så det började. Ja. Mm. Och så vart jag tillfrågad av, eh, eh, vad heter det, Personal, en av personaldirektörerna på mm. ett sjukhus. som jag kände lite, om inte jag ville föreläsa lite om beroende för sjukhuspersonal. Mm. Alltså det var ju ett skämt. Man skulle ju ja filma det och så skulle mm. du ha ja tittat titta på det och vi skulle ha ja tagit oss för pannan och dånat. Jag lovar att vi kunde ha dånat. Mm. Eh, men jag minns ju en, en läkare som sa, alltså de, För det första var det ju jättesvårt att få personalen att komma på det där. Mm. Och så sa han någonting att, ja, jag visste inte att toxikomani kan det vara så starkt? Mm -hmm. Alltså De ville inte ens du vet, använda ordet missbruk och beroende. Mm -hmm. Toxikomani, det skulle skrivas om. Mm -hmm. Men det var en läkare som mm -hmm. lyssnade. Och han till och med sen gick Börjes Addis-utbildning mm -hmm. och diagnostisera. Och han skrev A på recept. Mm -hmm. ja. Tyvärr lever inte han längre, mm -hmm. han dog av en sjukdom. Men han gick min första kurs 91. för jag brann ju för sjukvårdspersonal. Mm. Det var ju mitt hemma. Förstår du, det var mm. hemma för mig där, mm. så jag vill det är de jag vill värva och de mm. är ju svåraste världen. Men världen. Jag brukar mm. skoja och säga att gud om jag kunde ta ett, en hel hög läkare, låsa in dem på en öde ö och hjärntvätta dem lite. Mm. Mm. Det hade ju varit kul liksom. Ja, jag, jag spelar två, den här monologen, Inte mer än fullt tack, som jag har gjort om alkohol mm. två gånger om året för i Uppsala universitet Aha. för alltså läkarutbildningen där, tredje Aha. termin, då har de en Aha. beroende dag. Aha. Och de är alltid överraskade när man pratar missbruk. Aha. För de först, alltså det märker att de förstår inte vad det är. Utan de, de kan förstå att den här tabletten och den tabletten, ont i armen, jaha, men när det kommer in på beroende så är det en helt ny värld ja. för dem och det är ja. ju intressant när de sen ska ut och arbeta. Och ja men det är i... jätteviktigt, mm. kanon att du gör det, för Olov, den doktorn som är mm. utbildad, han sa ju det till mig att tänk jag delar in min läkarbana i före biten och efter biten. Mm -hmm. för före så avskydde jag folk mm. som hade missbruksproblem, mm. för jag mm. visste inte vad jag skulle göra med dem. Det var därför. Nej. Men sen jag har lyssnat och förstått det här mm. så har jag, se hopp och jag kan ge dem så att säga hopp i mörkret och en väg mm. att gå. Mm. Så det är inte alla som går den. Nej, nej, nej. Men han hade verktyg menar han. Mm. Så det var ju kul. Så det var mm. så det började jag egentligen mm. med det här och föreläsa. Mm. Jag måste bara, han den som sa på den här broen, alltså på den avdelningen, är du en av oss? Ja, patienten. Var det, var det före eller? När, när, ja, var, när före. Var det? det var före. Det var då mitt försvar började krackelera. Okay. Du vet, det gick rätt in. Mm. Den ångesten han hade mm. ögonen och när han tittade på mig och liksom det var vädjande. Mm. Det, jag, det, hur jag tolkade det var, mm. förstår du mig? Mm. Alltså, är du en av oss? Eller såg han? Ja, det har jag tänkt på. Det där är intressant jag, tycker jag. Va? Jag hoppas det. Ja, att det här det spelar är en någon ingen roll. Som, ja. ja, det spelar ingen roll. Han kanske såg min rädsla. Och, ja. För det möter jag idag. Folk mm. som har ett dolt beroende, mm. de vill ju inte gärna möta min blick. Nej. Nej jag, kan, jag ser människor som har avvågat mm. mig och då mm. tänker jag förmodligen beroende, tänker jag. Mm. Mm. För det är obehagligt. För de, ja. många vet ju också att jag ser rätt igenom dem. Mm. För det gör man ju mm. när man har varit där. Ja, det konstiga är konstigt att jag, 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 jag ska ser. Inte säga... Jag ska inte säga... För det låter så löjligt. Jag ser vilka som är alkoholister. För det, det är ju så här helt absurt. Men det finns någonting ändå ja, som man... Ja, jag ja. vet inte vad det är. Nej. Men när man har varit där själv så ser man en bror eller syster. Det, det, det är väldigt märkligt. Och jag kan aldrig säga i en avhandling vad det är. Nej, men det någon, kan inte jag heller. Någonting men någonting är det. Ja, ja, det är en känsla. Ja. Jag håller helt med mm. dig. Jag tror att vi som har stått där och ett mött... Mm. Stirrat döden i ögat mm. själv och förstått mm. hur jävla tufft den här sjukdomen mm. är. Att mm. Det är inte bara att man dricker för mycket och nej, blir för full, så alltså, mycket djupare än så. Mm. Mm. Jag tror att vi har utvecklat en sorts radar. Ja, ja det ja, tror jag, också. jag Jag är övertygad, för det ja. har jag mött så många gånger. Mm. Så, ja, men så var det i alla fall. Mm. Så när jag då hade varit nykter i sju år. Eh, och du vet, gick på AA och, och drack kaffe mm. och rökte och alltså, vi var ju så duktiga för vi drack ju inte. Nej, nej. Eh, men alltså, <laughs> för något skulle man ju ha. Ja, ja. Eller hur, Benny? Ja. Ja. Eh, då fick jag höra talas om Terence Gorski. Återfallsexpert, skulle mm. komma från USA och han mm. skulle vara jätteduktig på det. På den här tiden jobbade jag med att försöka få in patienter i behandling via SOS. Mm. Och Det var ju som att dra tig tänder på en sabeltandad tiger utan bedömning. För du vet, de tycker ju att man ska skärpa sig. Mm. Ja, det finns de som kan, men mm. många kan inte. Mm. Och Betala för behandling och fyra veckor, det är väl ingenting. Mm. Och... Fast jag visste ju vad som kunde hända under en behandling. Ja, ja. Alltså, men det är inte bara fyra veckor, det är ju, ja, det är efterbehandling, ja, det är men visst. nej, nej, nej. Ja. Ja. Och du ser vad många som återfaller. Det mm. var det som var kommentaren. Mm. Ja, titta på återfall, titta på återfall, mm. återfall, återfall. Ha, och så hörde jag talas om Terence Gorsky. Det här var 92 på våren mm. eller februari. Snöstorm var det när jag körde ner till Dalarna när jag var livrädd. Eh, och jag ville egentligen inte åka, med jag åkte. Mm. Du vet, jag var mm. driven att åka. Mm. Jag vet ju vad som styrde det. Mm. Det var ju min högre kraft naturligtvis. Mm. För jag kom dit. Mm och lyssnar på honom och han säger bland annat, alltså jag älskar varje ord han sa, jag kände mm. det här är mitt språk, eh, det är det här vi måste ha i Sverige, vi måste förstå återfall, mm. bedömning, prevention, behandling, mm, mm, mm. för det är ju en kronisk sjukdom. Mm, mm, mm. Vi måste ha livslång behandling, oh. alltså det var klick, klick, klick. Vet du? Mm. Så då sa, så, eh, samtidigt, mm. jo, så sa han så här, och det här glömmer jag aldrig, mm. Jag träffade honom i Danmark några år sedan och påminde honom. Att alkoholister och narkomaner som fortsätter att dricka mycket kaffe slarva med maten och äta junk food mm. han, och röker mm. de har större risk att återfalla. Mm. Nu finns det ju studier som visar det. Mm. Att fortsätter du att röka har du 400 gånger större risk att återfalla. Jaha. Jaha. Men för mig som sjuksköterska... Så, vänta nu! Hur hör det ihop? Mm. Hjärnan? Vänta! Mm. Och så tänkte jag så här, Och shit, jag dricker mycket kaffe, jag bryr mig inte så mycket om vad jag äter, för jag hade liksom inga viktproblem eller något. Mm. Vill jag äta choklad till lunch mm. så gör jag väl det mm. och vill jag ha bacon nästa dag gör jag väl det. Så alltså jag tänkte mm. inte så mycket på det. Och så tänkte jag så här, men vilken tur att jag inte äter junk food. Mm. Och då ska du höra hur otroligt lite jag kunde om näring, för junk food för mig det var mm. bara McDonalds. Mm. Att det kunde vara kakor och bullar, du vet, annat? Mm. Ja. Ingen aning. Nej. Nej. Så jag tänkte, jag är duktig där. Mm. <laughs> Säkert. Men det här skrämde ju mig. Mm. Så jag började titta på mina varningssignaler för jag jobbade, hade två jobb. Mm. Jag jobbade dels som eh, programchef på Provita Nor, mm. eh, med ansvar att dra in patienter, skittufft jobb, reste mm. runt, föreläste. Plus att jag jobbar med det här programmet uppe i Hudiksvall med personalen mm. och bodde i Hudiksvall och så flängde fram och tillbaka mellan Uppsala mm. eller nord, Knivsta då. Mm. Snacka om high-strung. Mm. Um, så jag började titta på hans 37 varningssignaler. Mm. Och jag minns jag hade en kollega med mig. Uh, ja, jag behöver säga hon heter, men i alla fall. Hon mm. och jag satt började liksom. Du vet så här, peka på. Shit! Och så började vi liksom... Check! Check! Mm. Och så tänkte jag, men, men Jag trodde jag hade jättestabilt ja. Så Hur kan jag ha så många varningssignaler? Det mm. skrämde mig. Alltså. Mm. Så eh, alltså. Jag, jag gick och pratade jättemycket med Terry, då. Och vi fick mm. väldigt bra kontakt. Mm. Och Jag säger jag måste lära mig det här. Mm. Jag bara vill ha det här. Mm. Så Jag var tillbjuden då att komma på en kurs i USA, så jag har varit i Chicago. några gånger. Mm. Jag minns jag var där med Kjell Snickars och Ove Rosengren på kurs mm. och det var underbart, alltså gud vilken kurs, häftigt! Mm. Mm. Eh, och så i alla fall så kände eh, jag att det här måste jag ta hem till Sverige, så mm. jag tog ju hit honom två gånger. Mm. Och du vet, det var alldeles för tidigt, det var ingen som fattade vad det handlade om. Mm. Det fastnade liksom Fattar inte. Fattar folk det idag då? <laughs> Ska jag vara ärlig så ja <laughs> pratar om återfall, men jag är så säker på att de förstår hela djupa processen med återfallsprevention. Nej. Fast det är bättre än vad det var då. Ja, ja. Mm. Ja. Men i vilket fall så tänkte mm. jag så här, okej, okay, jag måste sluta röka. Mm. V och fasa. V och fasa. Så det gjorde jag, tänkte jag göra mm. det på min årsdag, 27 september 92, så gjorde jag det. Och det var inte lätt ska jag säga. Oh. Men! Då fanns det ju choklad. Mm. Så då började, och, och det stod det ju till och med i Leva Nykter att man kan ta. Mm. Eller hur? Mm -hmm. Om du har alkoholsug så tar du mm. socker. Ja, ja, ja. Och jag menar, det åt ju hej socker på med att man och kaffe och gud vet allt. Och, så då gjorde jag det. Och då var det bara så här att när jag väl började med det, när jag tog bort nikotinet, så kunde mm. jag inte sluta. Mm. Så varenda kväll så var det ju kopiösa mängder glass eh, med sirap, eh, strössel... Jag menar, såg du en sån tallrik, du skulle nog kräkas. Tror jag. tror Många skulle kräkas. Men du vet, det var ingen botten. Nej. Och mådde ju skit dagen efter. Och när ångesten är tillbaka, Så de här känslorna, alltså av, mm. du vet nästan som när jag drack kommer mm, tillbaka. Mm, mm. Men jag tänker så här, men jag är så duktig för jag slutade röka. Mm. Så jag tänker så här, ja, jag ska sluta med choklad sen mm. när det har fått gott ett tag. Sommar 93, mm. då har gått upp 20 kilo, eh, mår inte bra. Eh, trod, tänkte så här, ja, men alltså, jag måste ju ha fått borrelia eller, <laughs> eller kroniskt trötthetssyndrom. Mm. Men vad jag vet idag, vad jag hade då, det var väldigt, väldigt allvarligt svängande blodsocker. Mm. För När man hela tiden matar lilla sockertanken i kroppen mm. då får du ju fylla på hela tiden, mm. mot för stora fetttanken. Jag kunde ingenting om det. Så eh, vad jag gjorde. Alltså Två gånger höll jag på att köra för att, du vet, Jag kunde sova 14 timmar, mm. och så vaknade jag... Och liksom. Jag vet vad olustig man är när man mm. är lite så Bu! Och så kunde jag vara så trött, fast jag hade sovit så länge. jag kunde sova på dagen, mm. Uh, jag höll på att somna i bilen två mm, gånger. Mm. Jättefarligt alltså. Du vet, mm. man sitter på en föreläsning och jag är sådär toktrött på eftermiddagen. Mm. Du vet när det bara liksom svajar. Mm. Så var jag hela tiden. Mm. Men en del av mig, mm. min blå hund som jag kallar min friska sida sa så här. Mm. Det där är på grund av hur du äter. Mm. Min röda hund sa så här. Nej, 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 absolut inte. Lite choklad, det har aldrig skadat mm. någon. Mm. Det är bara att fortsätta. Mm. Men hur det var så försökte jag sluta med det, mm. och kunde inte. Mm. Eh, och Då så säger jag så här till en amerikansk programchef, eh, Jean, som jag jobbar med då. Kan du hjälpa mig med det här? För Jag, jag förstår inte varför jag slut, kunde sluta med alkohol och så mm. kunde jag sluta röka men jag kan inte sluta med choklad och glass. Mm. Jag äter kopiösa mängder, så jag. Mm. Och då säger hon så här till mig. You might be a food addict! Och jag var dog. Mm. Och då sa han nej, nej, nej. Inget mer addictions här mm. inte. Nu får det vara nog. Mm. Och så fick jag en bok av henne som en amerikanska hade skrivit. Hon som startade att jobba med mat mm. på det sätt man jobbar med alkohol, tabletter och narkotika. Mm. Och så fick jag den. Och så, du vet, så här, läste jag lite grann och så vart jag förbannad och slängde den ifrån mig. Ja. Jag tänkte ska jag ska nog ta den i soporna. Mm. Nej, det är inte jag. Nej, mm. nej, förnekelse. Mm. Och så läste jag lite igen, mm. och så grät jag och så var jag livrädd. Eh, och så det höll jag på mm. tills jag hade läst den. Men i alla fall så berättade hon att eh, de har behandling i Chicago. Mm. Och Chicago var ju förtjust i, för där var ju Så mm. jag tänkte okay, jag kan ju åka dit och, vara, och lära mig mer och så kan jag åka dit ändå och lära mig. Mm. Eh, jag kan ju lära mig för att jag ska hjälpa andra. Ja, ja, ja precis. <laughs> Du var ju inga problem. Nej, nej, nej. Äh. nej, nej. Inte så sjuk. Inte så, nej. Lite sjuk, men lite gravid. Ja. ja, så var det. Och så kom jag dit och träffade de här och är mm. där en vecka med dem på en sån intensiv mm. intensivkurs. Och du vet, det var jag bara. Ja, men det är ju en addiction som alla addictions. Mm. Det är ett beroende som alla beroende. Jag får lite dåligt samvete nu för att när så här på a möten så hade jag. Jag tänkte säga gud kanske drar folk. Men en kardemummalängd inte att förakta. Så jag hade alltid med mig en kardemummalängd till de här mötena. Så jag kallades för bullben i den gruppen. Va? Det, kan, det var ju ingen bra där, va? Nej. Mm. Det kommer att bli värre. Ja, så. Det kommer att bli värre. Mm. Mm. Jag ska skrämma dem med värre saker. Ja, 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 ja. Nej då. Men, men grejen var ju liksom mm. att jag också upptäcker att jag inte kan någonting om näringslära som sjuksköterska. Mm. Att jag inte har fått lärt mig någonting. Och det gör mig upprörd liksom. Mm. Och jag tänker vad har jag gått och peta i folk i alla tider mm. och hur har jag tänkt runt det här? Och, och, och i USA då som alltså är tusen gånger värre än Sverige med mm. processad mat. Mm. Du vet, det är skit, i, det är jättemycket socker i allt för att mm. det ska sälja. Ja. Så, så liksom börjar jag gå hem och titta på det här och, och så börjar jag prata om när jag kommer hem så säger folk gud vad du ser fräsch ut, mm. vad har du gjort? Mm. Jag har varit i USA och jag är food addict. Mm. <laughs> då säger folk så här, Ja, ah, men snälla biten, ge den nu. Mm. Alkoholist och sen nikotin och food addict. Är det inne att vara food mm. Alltså, de tog mig inte... Du vet, alltså, de tyckte jag var helt småbrom knäppskalle, mm. tog i det. <laughs> alltså, nu har man varit i USA och blivit galen. Mm. Det mm. finns ju ingen som heter det och så här. Mm. Men jag hade hittat en bok där som hette The Anatomy of a Food Addict som beskrev vad som hände i hjärnan mm. och hur en dag kunde se ut, hur mm. man kämpade. Jag ska inte, jag ska inte. Mm. Jo, men bara idag. Ja, men Bara ikväll. Mm. Och så börja om imorgon. Mm. Den beskrev det så bra. Mm. Så den fick jag översatt. Mm. 94. Mm. Förstår du? Alltså, det var ju en fluk att någon mm. översatte den. Mm. Och det var via kontakter på Provita. Då. Mm. Och så på något konstigt sätt så börjar ju folk säga men kan inte du hjälpa mig? Mm. Så 94 startade jag en grupp, alltså helt tyst, hemligt. Ja. Det var ingen grupp, och ingen behandling. Vi var bara en, ett gäng människor som kände igen oss i det här. Så vi satt mm. tillsammans en kväll i veckan och pratade om mm. det här. Vi kunde mm. ingenting. Jag hade ingen aning om hur man behandlar mm. det här utan vi bara pratade och så kom vi med, med idéer. Kanske mm. vi skulle testa det, kanske skulle mm. testa det. Så så var det och då hörde folk hörde det här mm. så folk började ringa mm. till mig och jag fattar inte var de kom ifrån eller men hur vet du det? Och, för jag jobbar ju fortfarande med alkoholtabletter narkotika. Mm. Ja. Så det kom fler och fler patienter. Mm. Så 95 i oktober startade jag på prov en behandling och det var en dag i veckan en hel dag i veckan. Mm. I 20 veckor, jag gjorde liksom ett typ Minnesota-program. Ja, ja, med tolvsteg mm, och mm. kunskap om hjärnan och biokemi mm, mm. och allt det här och maten. Och det, det, det. Och att mm. vi då en dag i taget skulle vi avstå från mm. triggermat som vi kallade mm. det då, då. Vi pratade inte så mycket socker då, för Nej. vi visste inte vad som var den psykoaktiva drogen. Man hade ju ingen forskning. Nej. Sen hade jag ju läst en bok, eller i den vevan kom jag i kontakt med en bok av en kvinnlig amerikansk läkare som heter Janice Keller Phelps. Och den boken pratar jag jättemycket om jämt. Mm. Och min senaste bok har jag ägnat till henne. Vad heter din senaste bok? Sockerbomben 3.0. Bra, då mm. hör människor detta så <laughs> tänker de den ska jag läsa. Ja, eh, men och, och så John Jadkin mm. en engelsk eh, forskare som hade skrivit en bok om vitt, farligt, begärligt mm. 72. Mm. Hennes bok är skriven 86, tror jag. Och så tänkte jag så här, men de här visste ju. Mm. Här står ju precis allt det här. Mm. Varför, varför pratar ingen om det? Mm. Varför finns inte den här kunskapen hos oss? Och hennes bok heter The Hidden Addiction, mm. alltså The Addiction before the Addiction. Mm. Mm. Och det är första gången som jag kopplar att socker, som nu, nu vet vi att det är så här, mm. is the gateway drug. Alltså det är det som startar alla beroendeprocesser. Så alla sockerberoende är inte alkoholister, mm. men 99% av alla alkoholister och narkomaner är sockerberoende så, från början. Ja, och jag märkte när jag slutade dricka, jag åt här vet, glass jättemycket och med sprutgrädde och vet, det var otroligt mycket. Inte lika mycket nu, men jag måste nog säga att en påse bilar, det är, det är inte att förakta va, men det ska jag kanske då. Förakta en påse bilar? Ja, det tycker jag. Men nu ska jag säga någonting ja. till en vän där ute mm. som också är en av oss. Mm. Eh, så brukar jag, jag, ska inte nämna några namn, mm. men, men i alla fall så pratade vi om det här. Mm. Och så säger han, för jag säger så här, ja men en, en choklad är ju det enda som är intressant säger mm. jag. Mm. Nej men bilar, säger han, en påse bilar. Eller jag äter två påsar bilar, sa han. Mm. Va, sa jag, hur fasen får du inte ont till käkarna? Nej men bitten, jag kör dem i mikron så är de mjuk kan jag äta dem med sked. Endast en beroende kom upp med sån idé, Benny. Mm. Endast... Så du, ty, ska, tycker du att jag ska sluta med choklad och bilar? Jag, alltså jag kan inte svara om du verkligen är och hur allvarligt Nej. det är för dig. Men jag Nej, men jag, jag har ju inga problem. Nej, just det. Jag säger så här Benny, ja. läs min bok ja. det ska jag göra. och tänk hälsa. Mm. Uh, för grejen är så här att jag ser nu på A och mm. N mycket. Det är ju människor som är väldigt överviktiga mm. som har insulinresistens som är den det som orsakar i stort sett alla sjukdomar utom de som orsakas av bakterier och virus mm, i världen idag. Mm. Vi har alltså en metabol pandemi i världen mm. idag. Förlåt, vad betyder det? Ja, det är alltså en gigantisk, värre än en epidemi, mm. Så pandemi. Det är alltså ja, en metabol. Jo, därför att eh, vi äter alltså för mycket kolhydrater. Mm. Våra kroppar är genetiskt inte gjord för det. Så alltså, mm. vi får alltså för mycket insulin och för mycket insulin startar mm. en kedjeprocess av skador. Mm. Idag vet vi att ja, alla vet vad diabetes är. Mm. No. Eh, alla vet inte att Alzheimers är diabetes 3 or mm. orsakad av kolhydrater. Eh, för mycket kolhydrater för hög insulinnivå. Mm. Parkinson diabetes 4. Är du med mig nu? Ja, jag är med. Det är ju lite ont här nu. Blir du lite så rädd nu? Ja, det blir jag faktiskt. För nu, ja. nu tänker jag så här. Jaha, jag som har slutat dricka. Jag som aldrig har knarkat. Jag som aldrig har rökt. Ja, ja. räcker inte med det. Men det kanske inte ja, precis gör det. så jag kände. Ja. Det där delar vi. Det där, ja. Jag vet precis hur det känns. Mm. Och det är ju det här. Alltså, om man har tagit tjuren i hornen mm. med de här sakerna. Varför inte också tänka att du vill ha så mycket hälsa som möjligt, ja. så lång tid som möjligt? Mm. Ja, men jag säger bara läs mm. min bok. Ja, För jag tror så här, ja. det viktiga är att ge människor kunskap, inte mm. pekpinnar, förmaningar ja, ja. och att var och en i sin takt får fundera på det här. Mm. Men jag önskar i alla fall att alla som lyssnar på det här som tror att de har ett mm. problem mm tänker så här, jag vill förbättra. Mm. Du vet inte det svartvita typiska Åh, oh, nu måste jag sluta. Mm. Utan hur kan jag förbättra? Mm. Vad kan jag göra istället? Mm. Hur kan jag äta bättre? Mm. Hur kan jag ge min kropp, min hjärna bättre näring? Då har du tagit ett jättesteg tycker jag. Jag vet ju att du har rätt och det är därför det gör det lite är. ont nu. Va? Skillnaden om jag tänkte så här, nej men det där har du fel i, då skulle det kännas bra va, men nu vet jag att du har rätt va. Jag hade lite högt blodtryck, så, och då började jag gå upp för Hammarbybacken. Ja, jag vet, jag såg det i läget. Och då blir det så där att, jag går ju inte hem och käkar en påse bilar då, utan jag går hem och äter en banan. Mm. Och jag mår inte så dåligt av att äta en banan och ett äpple, jag nej. blir inte så för förfärligt krossad av det. Det kanske Nej. är ganska gott också. Ja, ja. alltså du ser, du, du gjorde bättre. Ja, jag gjorde ja. bättre, men ja. jag, glass alltså. ja. Men inte, spr ingen sprutgrädde. Nej, men Nej. det finns, det är för mycket socker i den. Ja, Och sen ja. kan man ju egen glass mm. som är mycket nyttigare. Än, för i den, idag har ju alla glassbolag helt eh, i eh, high Fructose corn syrup, ja. den här farliga sockret okay. som gör dig sjukare än någonsin. Mm. Så då kan man göra egen, det finns massor med fina recept på bra glass. Mm. Så, så kan man göra och den är mm. jättegod. Ja. För ett litet tag sedan, alldeles nyss, så var det en, såg jag i mitt Facebookflöde för vi vänner på Facebook, ja, ja. En, en tillställning eller en dag eller så, vad var det för något? Ja, alltså det var, så, det var så mäktigt så att det mm. har inte jag smält än. Det var Nej. som att åka, åka rymdfärja i en meteoritstorm. <laughs> <laughs> ja, men det var så ja. jag, jag håller på att processare. det. Ja, men berätta lite, vad var det som? Jo, men det var alltså Babben och Eva Mörk då. Mm. Eh, och jag vill verkligen slå ett slag för Eva Mörks nya bok som kommer till jul om insulin. Och vad heter den? Uh, ja, ja, ja. Men Eva, Nej, men Eva, mörk. Eva Mörk och ja. insulin, jag kommer mm. jag att lägga ut det på min ja, sida. Ja. Om hälsa i alla fall. Mm. Ja. Uh, och, och då hade de ordnat en, uh, uh, alltså en uh, dag för att lyfta upp det här med sockerberoende mm. och samtidigt då liksom hylla mig för vad jag har gjort under de här åren. Ja. Hur jag, kändes det då? Ja, alltså det, är, det är ofattbart. Det är mm. överväldigande. Alltså, du vet, jag fick kämpa med gråten. Jag, mm. eh, jag var liksom samtidigt sådär avstängd, att det var overkligt. Mm. hände det här med mig? Mm. Alltså, det var en himla konstig känsla. Mm. Eh, och, och samtidigt så ser jag 16 utställare. Alltså, Vad det har knoppat av! Ja. Så att det fanns såna där, och det var ju knökfullt. Och jag har aldrig fått så många kramar mm -hmm. på de timmarna som jag fick då. Mm. Och jag, in, jag minns inte ens alla som var där, för du vet, det bara Frimra. Ja, det bara Frimra? Mm. Ja, det var helt sanslöst i alla fall. Mm. Eh, föreläsningarna, de mm. människor som delade, alltså mm. Börjes föreläsning var ju sådär som så ja. Ja, så man vill ju bara... Han ska äh, komma hit, det är, vi håller på att hitta den dag bara. Ja, du måste ju ha Börje Ja, det är klart här, alltså. Börje ska ja. vara med. Alltså det var fantastiskt. Mm. ja. Och, och jag hann ju inte med att få lyfta alla jag ville lyfta. Nej. Så det får jag ju hålla på med resten av livet tror jag. Ja. Och peppa och lyfta alla. Och, ja. eh, men alltså det var fantastiskt, det var magiskt. Absolut magiskt. Jag, jag vet inte, alltså tiden har gått. Nej men. Det är inte klokt. Det känns man som tänker, en kvart. Ja, fast det är en timme snart nu. Oj, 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 oj. Om man tänker så här. Att man ska, oh, du får komma hit igen <laughs> ja. någon gång när du är i Stockholm. Oh. För du ska prata i och ha föreläsningar oh. i helgen här. Det här oh. det spelas in på en torsdag. Ja, oh, fast det kanske, ja det sänds på en torsdag. Också, för, äh, vi släpper det. Om du får komma hit igen och så pratar vi vidare. För det känns som att vi är nu 93. Ja. Oh. Och, nu... <laughs> oh. och sen hoppar vi till nu och 25 ja. år och. Ja. Men ja. vad, om, om så här avslutningsvis någonting du skulle vilja säga till de som lyssnar som tittar på det här? Att beroende är en hjärnsjukdom. Det är ingen tvekan. Mm. Det är ingen dålig karaktär eller någonting annat. Mm. Utan det är en hjärnsjukdom och enda sätt att ta sig ur det och lära sig om hjärnan och hur det har blivit beroende i min hjärna. Mm. För då först kan jag backa ut ur det. Mm. Och vi måste ta bort stigma, vi måste lyfta det här så att många fler har kunskap och många fler får hjälp och vi kan prata om det öppet. Mm. Det är mitt slutord. Bitten, stort tack för allt du har gjort, allt tack. du gör och för tack. att du ville vara med i Helan gård. Oh, tack. tack snälla. Helangård.